Välkommen till Bergsåker TV som sitter och laddar upp inför V5 och V86 på onsdag, Börje. Det är ju, jag tycker att det här är roligaste tiden på året. Nu kommer hästarna ut barfota, nu börjar man se de här som vi har pratat om, har varit på banan och gjort lite jobb under februari och nu får man se dem. Vad säger du om omgången så här innan vi hoppar in i det? Ja, jag tycker den är spännande för jag har ju en kanske en 10% där som jag ska förorda som spik på V86. Sen får jag ta tjänstledigt någon månad efter det. Men ska betona också att jag är oerhört nöjd och belåten. Varm och god i magen efter att ha ätit på Arena-restaurangen här på Bergsåker på måndag. Mm. Ja, verkligen rekommenderat besök här, ni som vi ser det här programmet och bor i närheten. Jag kanske åker en bit också. Ja, men det, jag tycker det är samma som när man bara på kvällen när det börjar ljus till klockan 6, 6:30. Nej, men det är ju som det här med årstiderna, men allt har sin tjusning. Men trav är ju ändå en sommarsport, vill man ju påstå. Absolut. Så är det. Ganska öppna förutsättningar så här vid första anblick. Eller vad säger du om omgången i helhet, som helhet? Ja, men jag tycker att det finns väl, de här loppen på Solvalla har väl också lite svårighetsgrad, men jag tycker våra, det är så mycket till och från med kallblodsloppen som är på V75, eller V86, de tycker jag är lite roligare då, i och med att man ska väl ha liten fördel för att vi ser dem så ofta. Absolut. Ja. Absolut. Ja, men vi tänker, vi kastar oss väl på V5-man. Jag tänkte att innan V5-man börjar så har vi ett lopp som ligger utanför, ett treåringslopp. Ganska oprövade. Vad säger du här? Ja, men jag pratade ju med Olle Weirsten i söndags eftermiddag där. Och de har ju tre hästar. Tvåan, femman och sen även naturligtvis fyran då. Så att jag förordar ju tvåan som en mycket bra häst att följa under året. Jag tror den är, ja, jag vet att jag pratade med Donner på förmiddagen då under söndagen, han var nere till Gävle och sa han, titta på det loppet får du se. Och den avslutar 13:04 sista varv och 11:800 meter. Ja. Nu är ju både August Sunnette och Number 21 dugliga också, men det handlar om lite extra tror jag. Ja. När man tittar på en sån här häst, du börjar som har sett några hästar, vad det är treåringar, ganska liksom, vi har inte så mycket att gå på med många av de här hästarna. Vad tittar man på egentligen när de springer på banan för att se om det är något för framtiden? Vad kollar du på? Man vill ju att de ska röra sig lätt och utan problem. Och jag menar, springer de 11 i 800 meter, en treåring. Det är ju för mig nästan obegripligt som har varit med. Vi hade ju faktiskt en historia som är långt tillbaka sedan, som heter Dijon, som var efter Lyon 1978. Man hade ett lopp på vintern här på 27. Ett varmblod, alltså jag pratar inte kalv. Nej, men alltså det är ju en helt annan ras. Ja. Vi kommer, alltså det är ju helt fantastiskt, fenomenala. De blir ju naturligtvis kanske inte lika folkkära, för de tävlar kanske inte lika länge. Men det är ju att köra in pengar till hästägarna, och det här är ju lovande hästar allihop vi har i första loppet. Så att, ja, det tror jag blir ett spännande år för oss med unghästmässigt. Tjomsland och de övriga, det finns ju flera andra som har hästar utöver Daniel och Tjomsland som har lovande hästar. Absolut. V5-mans första avdelning, ett kallblodslopp, Kvisslebruns lopp. Och här har vi Jan-Olof Persson, har fyra hästar till start. Så att det är hög aktuellt att kolla med honom vad han säger om sina hästar i det här loppet. Vad har du för? Ja, jag pratade med honom det var också i helgen här, och han berättade Holte Rodin har ju varit opererad i halsen. Blev lite förbättrad med de två starterna. Var väl inte något bud här, segerbud här. BV Sture däremot, jag trodde han, den kördes som även Jimmy Jonsson poängterade lite grann. Lugnt från start senast. Mm. Den är ju väldigt snabb normalt sett. Men Jan-Olof tyckte att han skulle få ett lopp i kroppen, och han gjorde väl ett fullt godkänt lopp. Nu blir det barfota, och det har jag satt två utropstecken för, det var ju liksom så att jag tror att den spetsar nu. Sen har vi ju då Hjälps Odin, samma där. Blir också en annan balans, han är också tävlar bäst med barfota, och uppgårdsrängen är ju gedigen och bra, och det var lite tveksamt i barfotakörningen. Det får de som ska spela kolla lite. Han hade lite betänkligheter, Jan-Olof, till det. Sen berättade jag, pratade med Jan om Burman om Eldras nummer 4. Han var in på banan, gått 28-2-1 långvagn. Lite trög från början, kan vara en lugn avgång som gäller i första hand, så inte köra galopp. Men han är ju duglig. Han visade ju flera gånger i fjol att han var ju nära i SM och sen också. Men han har ju inte tävlat på
fyra månader, för han går väl inte på bråd. Teknojärven avslutar väl med honom utav de sträckor jag tagit, så berättar ju Jimmy att han har ju gått felfritt nu tre gånger i rad, men det är ju ingenting som säger att han går en fjärde. Nu är han ju mittemellan hästar också, innanför, och ett par snabba även på utsidan, så att han var väl lova ingenting i, om någon spetskörning, men han sa att han känns då mycket bra, så att han var ju fulla tillförsikt, men han har gjort bort sig förut. Så VFN-sträck 2, 4, 5 6, 8 5 hästar går jag på. Det är inte för att det, men man ska ju ha någon som rensar lite också. VFN, man ser väl lite ja, relativt enkel ut, kanske man kan säga. Vi går på andra V5-avdelningen, också ett lopp för de som kanske inte är så vana i lopp, de vi inte har så mycket historik på. Det är högst 15 000, så att det är inte jättemånga starter med hästarna. Vad har du att gå på här? Ja, jag spikar nummer 6 då, som Santis Joy där, som senaste starten, han hade spår 1 på Bollnäs, Daniel Weisten med honom, och körde väl väldigt försiktigt in mot första svängen, stod här, och han ja, lät de andra springa förbi liksom. Han var inte med och körde. Hon for och sökte lite grann, och han sa, Ola Weisten, att hon är lite spänd. Hon är inte nervig, men spänd. Men sen gick hon väldigt bra tycker jag. 16 400 meter och 15 sista tre fram till tredje priset. Så att det var ju kanske ett snällt upplägg på gång igen. Va? Men jag tycker att det är en bra chans. Jag pratade med Oskar Berglund också om nummer 2 Cleveland Broline då, som han har haft sedan i början på december då. Mm. Och trimmas på hans nya träningsanläggningsbana då. Och den tyckte han lova lite grann. Han har gått ett 19 jobb inne på banan, och ja, det måste börja någonstans, för det var ju ett väldigt lämpligt lopp det här med bara 6 hästar. Så att det är väl första reserven då, men spik på nummer 6 Santis Joy. Spännande att se med de där. Jag säger det jämnt, känner jag, men det är alltid kul att se vart de tar vägen, de här hästarna. Då kommer de in som nya Roy. I Oscars regi där, så ja, det är kul att följa. Absolut, han har ju en annan intressant häst som vi återkommer till. Precis, absolut. V5:s tredje avdelning, här har vi ju en mycket, eller vi har många välkända hästar ska vi säga, men nummer 6 Coral Cougar är väl den som kanske är mest iagomfallande. Vad säger du om det här loppet? Ja, jag var ju här för, tror jag, tusende lördagen i mitt liv och såg provlopp i lördags. Ja. Och då så var ju Ola Åseberg ner och körde någon häst, så gick efter honom när han for av då. Ja, han sa han var väl förberedd, inget banjobb han kört, och dessutom så tyckte han väl att det var ett lopp för komma igång då. Han ville väl inte fara fram som en flåbuse, menar, i första starten, utan kör väl ett snällt upplägg, och det kan vara svårt att ta 40 meter på Adora Lisa, gått på två hästar. Det finns ju de övriga två, det är ju om man ska ta 4 och 5 då. Men Adora List, som den har upptäckt, den gick ett fantastiskt bra sista 613, sista 6 senast på väldigt bra sätt. Ja, jag tror att Coral Cougar, han sa, det blir preparé, sa han. Ja, vadå för då? Så, ja, men det blir ju det när jag kör. Men menar vi på att han har väl lite sämre kustprestationer än de som har kört. Han har ju haft Tommy Jonsson och Rickard, så att, nej, men det är klart att hon är väl förberedd, men det är klart, han vill väl inte köra ut väldigt redan med henne. Men jag dubblar ändå då på chansen. Kanske kan ju vara att någon gör bort så det blir nära fram, och kanske snabbare. Absolut. Fjärde avdelningen på V5, ett väldigt öppet kallblodslopp som jag har tolkat det på sträcken. Börje, berätta, vad ser du på det här loppet? Ja, du vet, här har han ju 5 hästar på Persson. Han håller ordning på dem, jag fattar ingenting när han anmäler grejer. Men han berättar väl att båda den här 1 Tud Alice och 2 Becklösol, de har väl kanske inte nått någon högre fart just för tillfället. Så där, de är väl på gång båda två. Det är ju en som tränar väldigt starkt, den här tvåan, men måste ju liksom vara med i matchen några gånger och få fart i benen. Sen prinsessan Stön, hon har ju varit i kriteriefinalen i fjol, nummer 6. Spännande årsdebut tidig. Hon kommer ju med 3 segrar. Eller en seger och 2 sexa där, och hade varit väldigt gott gående. Hon har ju mött hästar i kriterier som är 40 meter bättre. Här ser ju lämpligare ut. Järvse Britt var hon som hade de här 3-1:orna. Jag skrev lite slarvigt. Men hon tränar starkt och räknas direkt. Och den här 8:an Fia med knuff då. Ja, den tycker jag man kan ha en liten videovisning på. Hon gick ett riktigt bra lopp i Gävle där. Och kom farandes ut i sista kurvan där. Hade gången före svike helt. Så de körde lite försiktigt. Då hade hon
inte kunnat trava och tölta nästan som en islandshäst i sista sväng. Men nu gick hon riktigt bra till slut och det var ju väldigt nära mål. Så gick vi någon 26,5 sista 800 på bra sätt. Men jag vill ju varna för en till. Så jag tog faktiskt många hästar här. Och det är nummer 9 Alfinga. Som såg ut att gå till mot en ganska klar seger senast i Romme. Där då hoppade hon 125-150 kvar där. Och han räddade Lars E. Karlsson vikade 90 grader rätt ut. Det var bara han och den som ledde. Mm. Så att, ja, det är ju en som kanske inte har vunnit lopp på de här starterna. Men ja, han är bedöktig. Lars E. Karlsson har ju tränat upp en par tre miljonärsker i stona som han har. Så 1, 2, 6, 7, 8 och 9 då på våran V5-bong. Vi går vidare till V86:ans inledande avdelning och även V5-avslutningen då. Och jag ställer väl frågan igen då, Börje, hur, eftersom du har ritat ett system för V5 och ett V86, spelar du annorlunda? Jag tänker, du vill ju inte spika i första, nej. Brukar du vilja, men du kanske spikar i sista V5, eller spelar du dem på samma nej, sätt? Nej, nu har jag garderat också, för jag har gjort 420 rader. Jag tar här, underbar och så fin, allt väl med den, tyckte Henrik Svensson. Mycket tuffare nu tyckte han, och han var väldigt orolig för att 6 Fortune Meras skulle sticka iväg från start, ja. Att Jimmy H inte kan. Den har ju varit väldigt ivrig när den har kommit till ledning och lägga på. Och Weekend Fun har han ju kört så många gånger, den vet han absolut kan, om den kommer utvändigt Underbar Sovin efter bara någon 50-75 meter, då är den väldigt snabb. Och det är väl Underbar Sovins chans att vinna loppet och köra och få ledning som senast, det är väl min uppfattning i alla fall. Och jag sträckar på hästen, för hästarna 2, 3, 5, 6, 7, 10. Eller i Boko, där var det lite tveksamt, sa Olle. Varför? Första gången då jag galopperade hemma V75 här, det var ju 1100 meter kvar här. Då tyckte ju Daniel att han, ja, någonting klev snett eller vad det var. Och nu senast då var det in i första kurvan. Lite tveksamheter, men det blir ju bara fota bak nu och det ska ju vara optimalt då. Okay. Så att det är väl i alla fall en favorit med frågetecken, om man får uttrycka sig så. Så att sen har vi ju en intressant häst i form av nummer 10 då, Seismic Wave där som har hamnat. Det var ju en som lovade otroliga saker. Jag tror han hade en 6-7 raka. Ja. Och den har han haft några månader i höst. Han har ju också gått den nya träningsslingan han har med sanden. Och där har han ju varit väldigt stark och rejäl. Var det inom gått ett 18 jobb och ett jobb efter 16. Okay. Och det blir fullställt, det blir Amerikavagn och barfota runt om. Så att ja, det blir spännande. Kör de 10 där framme för hela första 1000, då kanske en Seismic Wave kan du. Men det är väl en häst för framtiden. Han tyckte ju att det var ett ytterligt tillfälle att få in en sån där häst. Han gillar ju det, Oskar. Verkligen. Ja, det blir väldigt spännande som sagt med de här ikonhästarna som kommer ut nu. Så det är väldigt, väldigt kul att se. V86:ans tredje avdelning. Vi delar ju som sagt med Solvalla. Och här har vi ju två hästar från Camilla Norbergs stall, nummer 3 Same Day as Milla och nummer 8 Say Yes. Vad säger du om loppet och vad säger du om hästarna och tränar kanske också? Ja, men jag spikar ju 3 Same Day as Milla. Det var ju lite kul där. Hon född samma dag som Camilla, men det räckte väl inte till. Nej, just det. Man har så långa namn, det är 18 bokstäver eller vad det. Men i alla fall, jag imponerar och vi ska få träffa henne och hon har lovat det, alltså, att hon har ju en annan häst att säga yes. Men för min egen del så spikar jag Same Day med Smilla. Som jag vill tro. Jag hade ju någon 12-13 i 300-400 meter i starten. Tre starter upp då, när hon vann då också. Och det var ju när det var 1400 kvar kom Ulf Olsson farande. Och det var ju ingen speciell tid, 20. Men sen var hon ju riktigt bra när hon galopperade och var trea. Och så nu med segern senast. Ni kan nog få höra lite intressant. Det är ju ingen häst som går med någon optimal balans, om man säger nej, så. Nej. Det är ju enligt vad Camilla får väl berätta hur det är att hålla på med det. Men jag spikar. Har man den chansen att man mot de som spelar från övriga Sverige kanske tror att det finns några dolda där, men det tycker inte jag om jag har hittat. Ja, i V86-3 på Bergsåker på onsdag kväll har vi en amatörtränare. Två hästar med Camilla Norberg. Vi tar lite kort om din bakgrund. Visst har det varit mycket trav? Ja, det var det. Jag började väl, första gången jag körde så var jag väl kanske 10 när jag satt med storhästarna. Ja, och även ridhästar? Ja. Första ponny fick jag när jag var 7. Så då tävlade jag ju i ridning länge. Ja. Tyckte dina fagor vill säga att du har vunnit någon SM till och med? Ja, jag har vunnit SM. I
Ingen vilken höjd? I galopp var det. I galopp? Ja. Var det? Fantastiskt. Ja, och DM i hoppning. Ja, mm. Kul. Mm. Men mamma den här Fury Toma, den hade ni själva i familjen va? Ja, vi köpte henne som 3-åring. Hur skötte hon sig på tävlingsbanan? Nej, hon var duktig. Mm. Hon hade lite otur med lite småskador och så här. Och sen kom den här damen till världen. Ja. Hon var tuff tidigt, berättade du. Ja, hon var det. Hon hann bara ut och upp så skulle hon kicka. Yes. Jag har en liten historia om tävlingsdagen senast. Folsson konstaterade att du kanske hade längsta brodden på tävlingsdagen. Varför då? Ja, det, man klarar inte av att hålla på så länge med hon med oven uppe. Så det blir ingen barfota nu på onsdag? Nej, men lite kortare brodd fast fasta. Ja, ni har redan skott om. Ja. Är du överraskad över hennes framgångar på banan? Då har du, om vi ska kolla lite med Magnus, han sa att hon är som Timo Nörmos, men väl förberedd när hon kom ut. Ja, men alltså jag kände lite så, för hon var ju omogen och så här, men ja, det kändes väl ändå att hon kunde springa. Men jag tror inte att hon hade varit mogen tidigare. Nej. Eller jag är väl för försiktig också kanske, så är det väl. Ja, men vilka fina resultat. Ja, helt otroligt. Ja. Hur ser du på loppen nu då? Galopp senast bakom startbilen för Daniel, men han hade kanske någon förklaring. Ja, det var, han hade väl satsat lite för mycket för hon, sa han. Ja. Så det var väl därför hon galopperade. Ja. Det kommer bli en kanske lugnare avgång nu. Ja, det lär väl bli det. Men allt väl? Ja, det känns bra. Hur känns det då att titta på loppet senast och stå på sidan och se dem glida undan så enkelt som hon gör där? Det är ju... Ja, nej men alltså det är en dröm. Alltså man fattar inte att det är sant. Man får nypa sig liksom. Är det sant? Ja. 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 Och så fick du ju nummer 8 CS i din regi så att säga för någon månader sedan. Hur har det gått till och fått den så pass foglig och bra? Ja, alltså jag vet inte. Hon verkar trivas här. Ja. Överraskad över segern senast? Ja, fast hon har ju känts så fin också. Men sen att de ska räcka till seger, det har man ju svårt att tro. Hur tränar du dem? Jag kör intervaller uppe i skogen. Det är ungefär likadant med bägge? Ja. Och ut och, ja, Millan måste ju ut och skritta lite så här social träning. Gå runt stallarna och sånt. Jaha. Vill hon ha koll på grejerna? Ja, hon vill ha lite koll. Ja. Vad har du för känsla för dem? Är de jämngoda? Skulle tro det. Mm. Men de är ju lite olika så att det är svårt att säga. Same day med Smilla, snabbare häst? Ja, jag vet faktiskt inte. Men du har hållit på med travhästar och hopphästar och, men kör inga lopp? Nej, men jag har faktiskt gjort. Jaså? Men jag var helt oduglig. Gud vad hemskt. Så var det det? Ja. En gång när jag körde på Dannero. Tänkte jag sista sväng. Alltså det här vinner jag bara. Tyckte jag hade allting kvar. Och så tittade jag upp. Då hade de andra gått i mål. Ja. Körde de från det? Ja, de gjorde det. Ja, men det tror jag. Dina båda kommer att sköta sig bra på onsdag kväll. Hemma på Bergsåker. Och kul för en trevlig pratstånd. Och god tur med hästarna på onsdag. Tack. Femte avdelningen på V86. Här måste jag ju ställa frågan, Börje. Du har alltså valt att spika nummer 8, V Viking. Just nu då, vi ska inte säga för mycket om streckprocenten måndag eftermiddag, men 3% är den spelad på nu. Vi har alltså Grude Trygve som ligger på 40%, vann senast på Bollnäs. Vi har Grådebo, två andra placeringar och två vinster före det. Vi har Etel som var V75-vinnare senast. Vi har Bragesson som har två starter bakom Blomster... Eller förlåt, var tvåa bakom Blomsterprinsen ska jag säga. Vad vet du? Ja, vad vet jag? Ingenting säger. Nej, men det är ju så här. Det blir ju lite grann när man håller på så mycket som jag. Så får man ju sådana här som nästa gångare. Mm. Och mm. Lars Blomqvist, jag vill betona det. Jag nedvärderar inte honom som kusk eller någonting. Tränar han är suverän. Mm. Som har fått den här hästen att bli så bra som han är. Men det är ju ändå så. Om vi tar titta på loppen nu senast. Då mötte han ju bland annat och Grude Trygve som är i 40%. Mm. Vi följer det här loppet från 450 meter kvar. Han hade ju lite otur. Lars och styrde ut. Och så de två tröttaste hästarna i loppet i övrigt. Ja. Så rymmer ju Blomsterprinsen. Och pressar den som leder. Och han kör ju inte förrän det är 250 kvar.
Lars här med V-Viking. Och han går ju hur fort som helst in i mål. Och jag tycker att kommer han någorlunda vintig till Thomas Pettersson som är gästkust då. Mm. Det är ju en mycket duktig tränare och kusk, Thomas Pettersson också. Men det är skillnad på en som kör kanske 15 lopp om år mot en som kör 300. Det är väl samma om man, som jag upplever numera, om man tycker att man, när man kör bil mycket, mycket mindre så är man ju inte alls lika tajt med situationen. Absolut. Så att det passar för mig om ni är ute i trafiken. Nej, men jag tror att Viking kan vara en kul. Och jag står för sådana idéer. För ja. Det var en kväll bara för någon månad sedan, det vi hade förra gången. Då hade jag sett Bounced gå i 90 grader på Bollnäs bakom en jättefin stor favorit där. Så tänkte jag, där ska jag spika nästa gång. Ja, och så kommer man hit och så står man och har sex hästar. Då blir man ju bara trött på sig. Ja, ja, ja. Man har liksom det är väl bättre att någon gång få vara med och krafta. Absolut. Efter de stora pengarna. Då. Det kanske blir inte nu. Det kanske blir en annan gång. Ja, det är tråkigt att vara speltips. Bara spika en massa favoriter igen. Ja, det är roligt. Ja. Nej, men alla såg väl själva att hästen är bra i ordning och formen. Så. Men det är klart att jag skulle ju vara tryggare. Grudetrygg med allt väl med honom. Tyckte ju Jim Jonsson riktigt bra form. Bra läge. Svarte Petter hoppade med bra fart i sista kurvan. Var nere på Romme senast. Och dessutom såg jag ett fint lördagsjobb här med Tågaryker. Så spänst och fin ut. Inga farter. Men den blir intressant i sommar. Och naturligtvis Gulem. Den väste ju Persson lite om att det var det bästa lopp han har gjort. Mm. Det var nu senast vid segern. Och sen pratade du om Etel Bragesson. Så när man jobbar på de 7-8 så har jag inget betalt för Viking om han skulle vinna. Så att jag får väl sticka hem lite tidigare någon annan får ta sista intervjun då. Precis. Nej då. Ingen risk. Bra, sista avdelningen som du sa var ett lite svårt lopp. Vi har ju klart, det är ju några här man känner igen, Gibson Brick bland annat, Megan De Quattro och Olivia CH. Hur spelar du? Ja, jag tänker väl som att man måste ha råd att ha en hel del hästar. Jag tror jag fyllde i på systemet här, 8 hästar, och då fyllde jag i 1, 3, 5, 8, 9, 10, 11, 12 då. Mm. Det är ju kanske ett lopp som man skulle klara på en hälften, men en som jag vill varna för lite grann, och det är ju Megan De Quattro då. Ja. Så Andreas som körde senast, han har ju naturligtvis inte rutinen, jag vet inte vad som hände, men hästen var ju jättefin gången för, och Mats Ljus är ju en sån fantastisk att man får uppleva det här med de här bröderna Ljus som kör så inspirerat och både lugnt och städat. Och nu, Megan där har ju vi jagat ända sedan i höstas. Han har ju vunnit lopp och dessutom, så den är ju första häst för mig. Sen Olivia såg ju jättefin ut i målskjutsen senast, satt fast. Tycker väl att den har, Oryx Åleryd har lika bra form som de andra. Så man tittar på de övriga på startfållan där, så är det kanske lite svårare att bena ut det där. Dalens Elvis såg jag var tippad av de som tippar på Gamm, och den var ju stryken för någon hosta eller vad det var i december där, så att det är ju väl lite tveksamt. Gibson Brick fick döden senast och det var väl lite tufft igen för honom, så att jag har fyllt på ordentligt. Jag kan ju nämna att Västerbo Maharani, där var han riktigt nöjd med Henrik Svensson, om man har haft ett springspår där bak. Det har varit lite spännande, men åttonde kan ju bli vad som helst, ja. Men han skulle sätta på ett norskt huvudlag den här gången, okay. Och tycker att testen är lite intressant framöver och kanske redan nu om det stämmer med positionerna. Spännande. Bra, det var allt för den här. Om vi skulle summera ihop, det blir både bästa spik och bästa draget i V-Viking. Eller hur summerar du ja, spelet? Ja, men det är same day med Smilla och V-Viking spikar då. Mm. Och sen går jag på två hästar i sista avdelningen. Får inte glömma bort det att vi har ju en bergsåkershäst i sista avdelningen, Competitivo. Och där tar jag då trean som har goda meriter. Men Competitivo, det var mycket plus på den tyckte Olle Wejersten, dels på grund av lopp i kroppen, var ju tvåa senast här på hemma på Bergsåker, och dessutom bra på distans och stark, ja, det är svårt att sätta in den tyckte han, men i alla fall hade han sett väldigt bra ut i någon jobb hemma på gården där, så att glöm inte bort den tian i sista avdelningen kompetitiv, och sen får de väl lösa avdelningarna 2-4 själva, ja. Så har jag sjätte är väl kanske också ett lopp som man kan gå ganska kort, men i fjärde avdelningen där var det väl också bara ett par tre hästar, men jag tycker det är så svårt det där att bena ut de där loppen på Solvalla, man följer dem inte, man ser ju hästarna, men man ser dem ju inte som att man säger nästa gångar, för det är så mycket hästar som kommer tillresande dit också. Absolut.
Nästa tävlingsdag, det är torsdag den 21 mars. Då har vi V64 som väntar. Men jag tycker att vi håller oss till onsdagen, för jag tycker att det ser så spännande ut på förhand. Så att vi säger väl lycka till på spelet och på återseende. Till, vi är Viking.